Decimaltal, eh, ja... Det är inte bara 0,001 eller 0,1. Det finns också olika... Vi kan kombinera alla siffror också så får vi ja, oändligt många tal. Även i decimaltal, decimalform. Eh, men det är jätteviktigt att ni måste förstå platsvärdet till varenda. Så till exempel det första decimalen i 8,095 som vi har här nu. Det första heter tiondel. Den andra heter hundradel. Den tredje heter tusendel. Till, äh, till höger menar vi nu. Det betyder att den här är största värdet, mindre, ännu mindre. Okej. Okay? Eh, Decimaltecken. Eh, då kallar man alla siffror efter, decimal, till, inte efter Till höger av decimaltecken. Alla siffror till höger av decimaltecken heter decimaler. Det finns olika sätt att göra. säg så här. 8,095. Det är det enklaste och det är vanligaste att ni gör det. Eh, gör eleverna. Det är okej okay med den, det är inga problem. Men ni, kunde, ni måste kom, kunna förstå att ni behöver inte säga noll där. Det behöver man inte säga. Så kan man ha 8 95 000 delar. Kan man göra också. Så, samma sak så här. 8 en tal och 95 000 delar. Eller 8 och 95 000 delar. Ni behöver inte ens säga en tal där. Men om ni vill säga utan decimaler. Så 8095 delar. Då blir det. det blir exakt. Därför om jag dividerar det med tusen så får jag 80,95 ändå. Så det finns olika sätt att läsa. Men det viktigaste att, ni, att ni, ni kan är inte att läsa. Det viktigaste att ni måste kunna förstå är det platsvärde för de siffrorna är f höger till till kammartecken. Så det finns tre decimaler här. Det kan vara två decimaler, en decimal eller ännu mer. Äh, nej, det ska vara till tusendel bara. Så det måste vara tre decimaler. Där, tre decimaler. där.